Här har hon varit landshövdingska ett tag, ja. 8 år. Det är lättare att läsa de första. Okay. Här är Alice Trolle på Linköpings slott som har kommit på besök in till landshövdingens tjänsterum. Och Erik själv står lite suddig i bakgrunden här och Alice har vänt en stol och tittar frankt in i kameran här. Välkomna till Linköpings slotts- och domkyrkomuseum. Jag heter Kristel Storm och är museichef här och har precis arbetat med en jättetrevlig utställning som handlar om landshövdingskan Alice Trolle. Hon var gift med Erik Trolle som var ambassadör i Berlin, men 1912 kommer de hit till Linköping och de stannar här i Östergötland till 1930 innan de drar vidare till Stockholm. Den här utställningen grundades ju därför att 1921, för då över 100 år sedan, så startades ju föreningen Östergötlands barn. Och det med tanke på att man då ville bygga ett nytt sjukhus här i Linköping som man inte hade haft innan. Och alltihop där skedde sig under med Alice goda vilja. Alice var en stark person som verkligen satte färg på Linköpings slott med alla sina bjudningar och alla sina prominenta gäster som har varit här. Och det är så fantastiskt för vi har fått böcker av Alice Trolles barnbarns barn, Elsa Trolle. Här kan man se vilka föreningar som grundades, vilka gäster Alice har haft och vad hon har bjudit på för mat och hur mycket grädde det gick åt under middagen och vad allting kostade, exakt daterat. Och det är ju fantastiskt att kunna se. Alltså här har ju, på Linköpings slott har det ju varit bjudningar och gäster och prominenta besök ända sedan då 1153. Och fram tills idag fortsätter ju vara gäster som skriver historia här. Så det här är verkligen ett skatt att gräva ur. Här är Nej, jag har hittat bordsplaceringen. Ja, är inte det? Trappan. Ja, det är det. Nej, men det är något jag har sett en gång. Wow. Anteckningar som står i böckerna. För att se några likheter med idag. Ja, det som är ju då att man ser att det har betydelse och det arbete som en landshövding gör för regionen. Om det nu är då de här prominenta gästerna för 100 år sedan eller om det är idag ambassadörer och kungabesök så är ju det här arbetet med landshövdingar, residens och landshövdingar, det arbetet de gör är så betydelsefullt för regionen.